gå ut och filma med den här egentligen. Och så har sådana app som tar snabba bilder. Jag vet inte hur det blir, jag har aldrig provat det. Bilderna här bara, köper för 5 spänn eller något. Det kostar 5 kronor så här. Det är ändå program du laddar upp. Ja, då laddar man bara upp olika program här. Jävla smart lösning alltså.